veckans släkting den här veckan så är spetsekorren. Här har vi en sån. Den är en litet djur som väger ungefär 1 kilo, ungefär 2 decimeter lång. Lever i Malaysias regnskogar. Och finns ungefär 20 arter av spetsekorrar. Det är lite oklart var någonstans i släktträdet som spetsekorren passar in. Och det hör man nästan på namnet. På svenska heter den spetsekorre, trots att den verkligen inte är släkt med ekorrarna. På engelska så heter den tree shrew, trots att den inte alls är släkt med näbbmössen, utan den är faktiskt en helt egen grupp. Det man vet är, trots att det är lite oklart med släktträd där, är att den faktiskt är en av våra närmaste släktingar utanför primatgruppen. Och primaterna, det är ju det här gänget här, aporna, som finns här runt omkring oss också. Spetsekorren, så den har rätt många likheter med oss. Vi är ju trots allt släkt. Spetsekorren har en stor hjärna i förhållande till kroppsstorlek. Och den har faktiskt en större hjärna i förhållande till kroppen än vad vi har. Så den kan vara riktigt smart. Men det här att hjärnan är stor i förhållande till kroppen, det är faktiskt ganska vanligt hos djur som väger mindre än 1 kilo. De små djuren alltså. Spetsekorren lever precis som många människor i små familjegrupper. Och precis som många av oss människor så är den dagaktiv, med ett undantag. Den malaysiska spetsekorren. Och vad den gör om detta så ska jag återkomma till om en liten stund. En annan likhet med oss människor är att spetsekorren gillar att äta chili. Och det här beror på att människor och spetsekorrar har en mutation som gör att det starka ämnet i chili, capsaicin, inte bränns lika mycket som det gör hos andra däggdjur. Capsaicinet, så det är ett sorts försvar som chiliplantan har mot att ätas av däggdjur och insekter. De vill helst bli ätna av fåglar, för fåglar flyger iväg långa sträckor och sprider fröna på ett stort område. Men spetsekorren och människan, vi är ett undantag för vi har den här mutationen. Så vi gillar att äta chili. Jag sa ju att det fanns ett undantag. Det var den malaysiska spetsekorren som var nattaktiv. På nätterna, ja, så springer den omkring i en palm som heter Bertrampalmen. Och där äter den jästa frukter, jästa blommor. Och de här innehåller en alkoholhalt på ungefär 4%. Och den äter bara de här blommorna. Så den får ju i sig rätt rejäla mängder alkohol. Men forskare har visat att den verkar inte bli liksom berusad alls, utan den har ett väldigt bra ölsinne, skulle man kunna säga, till skillnad från de flesta människor då. När malaysiska spetsekorren, så när man har mätt promillehalten i dens blod, så ja, vi kan ju kanske nöja oss med att säga att vi människor hade inte gillat att klättra omkring i taggiga palmer med en sån promillehalt som den har dagligdags. Så de har en bra tolerans. Och forskare tror faktiskt att den här toleransen för alkohol och smaken för alkohol har funnits med i vårt släktträd väldigt länge. Ända sedan primaterna och den här malaysiska spetsekorren hade en gemensam släkting för 55 miljoner år sedan ungefär. Det att vi inte tål lika stora mängder alkohol som den malaysiska spetsekorren, så det beror på att vi har jäst alkoholhaltiga drycker under en ganska kort tid. Och evolutionärt sett så har vi helt enkelt inte anpassat oss till alkoholhalt ännu, så därför får vi baksmälla och spetsekorren slipper helt enkelt. En forskare kallar det här för en evolutionär baksmälla som den slipper, men vi lider av. Så om ni har en släkting som har en väldigt stor hjärna, tycker om starka grytor med mycket chili i och dessutom sköljer ner de här grytorna med alkohol, så kan det vara släktdrag med spetsekorren som går igen.